Uppdatering. Jag filmar inte. Jo, Uppdatering. du filmar alltid. Engla Sepa, vad har hänt? Vi har sett på coilsen ju. Och nya fälgarna från Imals. 9,5 runt om. Lite problem blev det. För det tog i coilsen. Ja. Så Matte fick köra akut till Imals. För han fixade det. Han hade 12 mm space hemma. Så vi löste det rätt omgående faktiskt. Det var bra och smidigt. Det är ganska bra fitment ändå. Fitmenten blir perfekt. Och nu har han även justerat höjden upp och ner, upp och ner. Jag vet inte om det har varit 5-10 gånger nu och justerat till jag kände att men lite till. Nu är han Elmia-låg. Nu är det Elmia-låg. Jag tror inte vi kommer kunna köra så här sen, men den är jävligt smutsig bilen nu. Men det är rätt schysst ut på den nu. Ja, det blir jävligt snyggt med svarta fälgar. Jag är inte mycket för det egentligen. Men till inte den här... heller, men Engla var bestämd. Ja. Svart, inget annat. Ja. Men det gjorde sig bra till den här färgen faktiskt. Ja, hon hade rätt där. Ser riktigt jävla aggressiv ut. Så hon har beställt nya emblem, för hon vill inte ha de blå. Nej, förstår jag. Så hon har tagit sådana med svart och ser vitt. Så här långt är bilen färdig. Numplåten skiter jag i. Det behöver du inte ha på A-traktor, behöver du det? Jo, fan ska jag ha den. Och bilen är ju som sagt nu är den spärrad 30 också, för det har ju mycket löst till oss. Ja, vad är det som händer här? Idag tänkte vi faktiskt hjälpa till att spara en A-traktor som ska till Elmia. Ja. Och vi erbjöd oss att spara den eftersom vi känner er alla här och vi kände att det är lokalt och bra, så vi drar dit och hjälper er att spara. Hur sparar man en sån här? Det här är ju ganska modern bil. Alltså de andra är väl hårregg och så vidare. Alla moderna bilar som har elektronisk gaspedal och cambus sparas med det som kallas Håkan, eller som konkurrenterna har en liknande produkt. Men man tar helt enkelt hastighetssignal och varvtalssignal från cambusen, och styrningen kräver att du hela tiden har kommunikation med cambusen för att den inte ska låsa bilen på tomgång. Och det var en liten smidig modul? Den är generation 1, så den är ju inte jätteliten i nuläget. Okay. Men det kommer. Inuti detta är egentligen bara en kåpa. Själva produkten sitter här på insidan. Okay. Som då är själva styrutrustningen som gör att dina gaspedalsvärden blockeras så att du inte kan köra för fort. Okay. Och det knappar du in i datorn sen då, antar jag? Den är redan programmerad? Den är redan programmerad i detta fallet, så att säga. Men det finns olika programvaror till olika bilar. I detta fallet visste vi vilken bil vi skulle hit och jobba med idag. Så idag har vi förberett det så att boxen är rätt, kablaget är rätt med rätt kontakter till den här bilen, så att säga. Okay. Så man kan säga att boxen är egentligen en universal och sen så byter du bara kabelhärvan? Typ. Kabelhärva och programvara. Okay. Så skulle jag nu kommit hit idag och sett att shit, det var fel bil. Hade det bara varit en BMW så har alla BMW samma kontakt. Okay. Då hade jag bara fått gå och hämta min dator och bilen. För jag har utrustning så jag kan programmera om denna till vilken bil som helst, så att säga. Kan man programmera vilken hastighet som helst också i dem? Det kan du göra, men när du väl har låst boxen och plomberat den, sen kan du ju inte ändra den, så att säga. Okay. Men däremot så för framtiden då, om vi pratar att de ska släppa 45 km A-traktorer etc. Så kan vi ju självklart bryta upp plomberingar, låsa upp boxarna, programmera om dem. Men det kräver också ny regbesiktning, för det blir en helt ny fordonstyp. Det kommer inte alls vara en A-traktor på det viset. Okay. Så nu spärrar vi den i 32? Ja. Nu kan vi ju tyvärr inte köra den idag. Nej. Så vi kommer spärra den och sen så får vi se till att vi kalibrerar den i samband med att vi har den ute ur verkstaden. Yes. Men det vi kan göra idag, det är ström i bilen och tändning på. Då kan vi i alla fall se att vi har kommunikation med bilen och att allting funkar. Yeah. Det är inte så komplicerat. Nu har jag redan förberett här. Man låser gaspedalen, tar bort ut kontakten, pluggar in den mellan gaspedalen och bilens originalsystem. Så det blir som en adapter typ? Exakt. Och så länge du inte har plomberat den innebär det att om du vill ta dig till besiktningen långväga så kan du koppla ur denna på väg till besiktningen. Och när du kommer dit kopplar du i denna igen och plomberar kontakten så att man inte kan koppla förbi den flera gånger sen. Okay. Denna harvan här, det är bara den som man kopplar upp sig mot cambusen. För just dessa bilarna sitter cambusen precis vid gaspedalen, så i det fallet är det väldigt enkelt att göra. Smidigt då, ja. Så det.
Och när man kopplar in denna så kommer den i första läget, lite beroende på däcksdimensioner och utväxling och så, göra någonstans mellan 27 och 29 kilometer. Och sen så kan man ha enkla knapptryckningar se till att man får upp den i sina 32. Okej, och det är det du vill göra när du kör bilen då? Ja. Okay. Så nu när den blir sparrad så kommer den gå någonstans mellan 27 och 29. Nu gissar jag att den ska ha ganska stora hjul, så den kanske gör 29 när den är klar här. Men ni vet om att vi bygger en traktor här, och en traktor får bara gå 30, så vi fick ta hit Micke då. Corsa-Micke som han kallas för. Vem är Corsa-Micke? Det vet du, Mattias, så ni kör Street Week snart. Ja, vi ska köra. Ni ska köra Street Week. Och det var så jag hittade han första gången, för han körde Street Week och då hängde han ihop med sin Corsa ute för länge sedan. Så idag har vi monterat en Håkan från LOH Electronics-sidan. Som man då pluggar i, som ni såg innan, i gaspedalen och cambusen. Och för en liten stund sedan när ni inte filmar så slog vi till tändningen och startade den och så att den verkligen gör sitt jobb. Inte som för vi körde den, men man kan testa att den verkligen bryter. Om du försöker gasa utan att få in en hastighetssignal, då bryter den i alla fall. För att annars tror den att du håller på att manipulera den. Så då har vi testat här. Idag är det 14 mars. Ja. Fredag 13 igår, för det är lätt att komma ihåg. Så vi ligger ganska bra till med den här faktiskt, den här traktorn. Nu har vi löst en karamell här och det är lite karamell kvar, men sen är vi färdiga. Det är lite ljud kvar. Ljudet kvar, ja. Det är lite kul, för han håller på med ljud också ju. Ja. Och även BRL där med. Så, Jag är återförsäljare för BRL Skåne. Däremot så är vi främst riktade mot EPA-kunderna självklart, eftersom hälften av produkterna säljer vi till kund, hälften av produkterna monterar vi direkt i A-traktorer så att säga. Ja. Vi är den enda i Sverige som bygger Tesla till exempel. Så vår längsta kund är till Luleå, har vi skickat en Tesla. Ja. Så, men annars är det södra Sverige främst vi bygger A-traktorer till. Att den här killen köpte ju baslåda till alla sina EPA han byggde. Ja, just det. Köpte typ sånt nybörjarkit. Stereo och slutsteg baslåda här. Och satt in allihopa för alla vill ha ljud i sina traktorer. För jag beställde alltid samma kit 1 till 2 gånger i månaden. För på den tiden hade jag ett vanligt jobb också. Så eftersom jag, precis som han sa, beställt så jäkla mycket så blev jag en dag uppringd av BRL och frågade liksom, vad pysslar du med? Eftersom du handlar av oss hela tiden. Men jag hade inte heller krävt någonting, utan jag bara handlar på. Precis. Så, det ena föder det andra. Ja, så vi har ju faktiskt en liten filial i Skåne. Om man ska ha grejer. Och LOH-prylar. Allting har vi på hyllan och det vi inte har kan vi alltid programmera fram så att säga om det är akut. Och återkopplar man till det, alltså en del undrar varför jag heter Corsa-Micke. I ungdomarnas ögon säger jag Corsa-Micke, men det kommer faktiskt inte därifrån. Det kommer faktiskt från bilsport. Det var de som började kalla mig det för jag kör en liten röd Opel Corsa. Ja. Och i år så har vi blivit inbjudna till EDPS på Emmaboda. Ja. Så innan dess får jag inte avverka för många repor för jag ska köra den 1000 repan där uppe på deras event. Jaha, det är hyllning då? Ja. Är det en Corsa-motor i den? Nej, Saab Turbo-motor. Saab Turbo. Så det enda som finns kvar i Corsan är ju skalet. Ja, men den går lite vassare med allt va? Ja, det hoppas jag. Framhjulsdrivet? Ja, det är en bakhjulsdriven. Är den bakhjulsdriven? Ja, ja. 233 blås håller över mål på 400 meter. Så det är fort i den lilla bilen. Så med andra ord, på sin fritid siktar han på 250 blås på 400 meter. Professionellt, då siktar han på 30 km/h. Exakt, lite så är det. Där ligger vi. Det är skillnad på hobby och företag. Ja. Så det är alla de som kör sakta som finansierar min ja. Så tack alla 30-raggare som gör att han kan köra i snart 250 blås på tid. Ja. Dörrsidorna håller vi på med. Här inne har vi meckat in då. Jag ska dämpa dörrarna. Jag har inte gjort det ännu. Men diskanten har vi målat in här uppe. Många bygger här nere, men det fanns inget bra ställe att sätta det i dörrsidan. För det ska vara snyggt också. Det här används inte. Så den sitter här uppe för man vill ha ljudet så högt upp som möjligt. Ja. Sen får inte den sitta för långt ifrån högtalarna heller. De säger 2-3 decimeter. Sen blir det fel ljudbild. Okay. Så långt upp som möjligt. Och så nära högtalarna som möjligt. För du sätter inte högtalare någonstans där sen diskanten helt så. För då blir det fel. Dörrsidorna håller vi på med här. De håller på med så här. Jag har ingen framme här. Jag har inte. Vi tar en sån här. Vi lackar dem rosa först. Ja just det. Det var de igår. Det var de igår. Men när det var rosa på rosa på rosa. Det blev för mycket. Och rosa handtag. Och jag sa nej, det kan vi inte ha.
Vi har även fått modifiera om dem lite grann. För jag gjorde en tabbe helt enkelt. Jag trodde inte att den kom så jävla långt ut här, instrumentbrädan. Och det brukar vara marginal där. Ja. Men det var inte ens den marginalen. Så det tror jag. Så jag ändrade om den istället. Så nu blir det en sån design istället på dörren då. Det ser bra ut. Och sen blir den så här. Och så blir det rosa handtag. Och för att lyfta detta då lite grann så har ju jag kommit på en idé för många år sedan till de här högtalarna. Vi kan visa här bak, för här är lite kaos här bak. Sådana här ringar finns inte att köpa. Min pappa tillverkade dessa till mig. Jag tycker inte om... Så det är inte vanliga MDF-ringar? Det är MDF-ringar som är specialtillverkade nu. För... Ja, det här är damm. Vi får fräsa upp hålen. Så här ser högtalarna ut i vanliga fall. Sitter så här. Det är samma tema här med svarta paneler. Skruvhålen är inte snygga. De här ringarna är infasade. Så de sätter på så här. För att dölja skruvhålen. Jag har gjort det på Ferrari, på hennes V90 och Sirocco. Ganska många bilar nu. Det kanske är någonting som man kanske ska börja tillverka till folk. Ska du ha dem rosa då eller? De kommer bli rosa. Så blir det blanksvart med rosa detaljer. Likadant här då. Det blir högtalare. Så blir det blanksvart med rosa ringar och rosa handtag. Så man får igen det temat där. Så det bryter snyggt. Ja. Och för att bryta det snyggare så ser ni här också att det sitter ju 5 slutsteg här inne. Och där är den sitter i dörrsidan sen. Här är 5 slutsteg. Nu är det ju väldigt, det är rosa, det är svart. Då blir det rosa. Då blir det rosa. Då går vi vidare till nästa. Det är sån kaos nu med alla grejer. Vi har byggt e-bil, e-patraktor, det är P1800 och det är mycket grejer. Det har varit mycket snurr i helgen. Ja, det har varit snurrigt den här helgen. Så här blir mittendelen. Så när du tittar in i bilen kommer du se detta. För då blir det förstärkaren här under. Och återigen, min pappa är bra att ha när det är sista minuten. Jag sa till honom, för första tanken var plexiglas här. Ja, som en ram. Ja, jag fräste ut i plexiglasen. Men så kände jag att det blev så varmt och det var så tajt. Så vi gjorde en annan lösning. För jag ville få in lite svart här också. Så vi gjorde sådana här ramar istället. Ser ut som tavelramar. Ja, så man klickar dit så här. Voilà. Så går det i storleksordning. Ja, storleksordning. Och passformen här är vi jättenöjda med. Den ligger så dikt an så du kan inte få in ett papper emellan. Den ligger exakt här nu med bilen. Det är bra. Så det är lite kul. Och det jag väntat på, det är faktiskt ett par diskanter då. Som inte finns ännu, men de kommer snart. När detta släpps. Horn eller vad heter det? Ja, detta är en nyhet, så denna finns inte att köpa riktigt ännu. Men den kommer slutet av mars, april. Kommer den finnas på Elmia? Jag hoppas det. Det här har med leveransen att göra, men det är planen i alla fall. Så dessa är flöget hem dessa. Detta är egentligen deras prototyper som de har tittat på, men jag sa att jag måste ha högtalare. Så de skickar ner deras prototyper. Det är inte prototyp, de får alltid några exemplar före. Så jag fick hem dem och så jag kunde måtta in dem. Riktigt tung jävla pjäs. Den är jättetung. Den är... Jävlar, det är typ 2-3 kilo nästan. Ja, det är mer magneten på en bas på en pyramid. Så, det kommer spela högt då, eller? Det är spännande att se de låter. Det är rätt så högspelande. Och de sitter här, kommer med sådana färdiga filter på, så det är bara att koppla in. Okay. Vi håller på att modifiera här nu. Och som sagt, jag har inte haft högtalarna. Jag har bara höftat ungefär hur hålen ska vara. Hålen är rätt till högtalarna. Jag inte tänkte på att det var så jäkla stora magneter. Så du får drämla upp det nu efter? Ja, så det vi håller på att göra här nu. Oj, jävlar vad mörkt det var här. Vi håller på att fräsa till här nu. Jaha, för att få in det. För att få in för magneten är så. Den är fan större än... Jag tror det inte skulle så stor. Så lite sådana mixtregrejer där nu. Så den ska in här inne. De här ska in. Men den blir det ingen ram runt? Nej. Nej, det blir inte ram mot den. Så kommer det bli. Bagageluckan blir orörd. Ja. Så här kommer det bli svart, rosa. Dörrarna svart, rosa. Hela temat. Inne i bilen, de här röda fula panelerna. De har... England släpper väck färgen på dem. De var måttigt trött på det. Ja. Så ge fan i sprayburkar som är NK. Du hatar NK? Nej, inte jag. England gör det. De fick släppa väck det. Nej, så här när de lackade så blir det sådana rosa handtag här inne i dörren då, för att lyfta fram lite av det. Det kommer bli snyggt alltså. Ja. Stjärnhimmel. Just det, men det visar du... Den lyser jag precis. Och den lyser där inne fortfarande. Med detta temat där inne. Ja. Så det är på gång. Vad är det mer du ska visa ditt köp från Temu måste du visa? Ja, vi köpte lite grejer från Temu. Sjukt, detta är sjukt. Nu ska vi unboxa från Temu.
140 kronor. Frakten var typ ingenting. Så fick man så här lite plastbit. Ja, men det är ju spännande. Och den kom blanksvart. Ja, jag kan inte ens lacka den för 140 kronor i materialkostnad. Men passar då Temu. Vad är det? Den ska sitta liksom Ja, där sitter ju som en kanard typ. här, den vänster då. Den sitter så. Och kolla passformen. Den sitter ju exakt. Det är fan riktigt bra för att vara 149 spänn. Ja, alltså den bara ligger där. Jaha. Ja. Och så köpte du en Varför är vinge. det så dyrt att köpa sådana i Sverige? De kostar säkert 1500 att köpa i Sverige. Ja, lätt. Vinge fanns att köpa från 430 spänn I Sverige? på Temu. Okej. Men det var anstått, det var 2 månader framåt så det var inte riktigt aktuellt. Så, Men det ångrar att du inte köpte den, för du köpte den här i Sverige och den var inte alls... jag köpte en vinge i Sverige och eftersom inte denna var bra passform alls ville jag inte säga vilket företag det var, för jag vill inte hänga ut något företag. Men jag köpte den från en svensk firma och när jag satte på, jag lackade vingen för jag tänkte att en vinge är en vinge liksom. Den kostade ändå 1800-1500. Fy fan. Satte på vingen, passade ena sidan och då stack den upp på andra sidan. Jaha, det gick inte få den att synka och den här pinnen i mitten passade inte och trött jag blev. Jag trodde det bara var bolt-on. Så det var fram med spackelgrejerna. Och då har jag gjort som vi gjort i tidigare avsnitt. Maskera hela bilen, på med spackel, trycka dit den för att få fitmenten. Och så. Nu har jag fitment igen. Där ska den sitta. Och nu fick jag bygga en klack här borta för det kan inte bygga om det. Normalt sett ska den sitta innanför. Men när den är innanför, ja då ligger vingen där uppe och då passar det inte. Nej. Det var katastrof. Faktiskt. Du skulle köpt det från Temu istället. Ja, den är något bättre. Alltså nu ligger vingen där. Och det tog någon timme, men nu är den färdig. Så den passar klockrent här nu. Det är bara att lägga dit den. Så den ska dit. Diffus har jag beställt från Temu. Den kommer nu 20 stod det. Kommer det snart. Så den är M då. Okay. Det är det enda som är kvar. Vi ska limma vingen ikväll och fästa de här grejerna. Sen är det bara den kvar på utsidan. Så är utsidan färdig. Och sen dörrsidorna med golvet. Dörrsidorna och golvet. Stereon ska jag göra färdigt här bak idag. Så allt här bak kommer bli färdigt. För detta har jag faktiskt pillat med när inte Engla har varit här. För hon har fått ta sådana tråkiga grejer. Hon har slipat ramar och sånt. För hon har inte lärt sig ljudet ännu och det har jag inte begärt heller. Och detta är det jag tycker är roligt. Så, ja, det var spännande. Och allting spelar och funkar till och med. Det är bra. Ja. Så vad kommer vi hitta? Den här bilen kommer stå på Elmia? Den kommer stå hos BRL. Och jag har ju min monter precis bredvid BRL. Så vi har ju typ samma område. Så jag kommer stå precis bredvid henne. Med min P800. Ja. Så det blir spännande. Så kom förbi på Elmia och snacka och kolla på Englas. Kolla in epan. Ja. Se vad ni tycker om färgen. Jag har sett den innan. Ja, det är ju samma färg som Maritza. Ja. Fast det blir ju helt, Det blir helt annorlunda. Det är svårt att tro att det är samma. För det kan skilja vilken modell du har. Ja. Och den har ju blanksvarta detaljer. Ja, jag tycker det är schysst stryk på den. Jag gillar det. Ja, hon har fått till utseendet. Ja. Det duger väl som en epa-traktor när man är 15. Ja. Och jag tror Det behöver inte vara så överdrivet alltid. Nej, det behöver inte vara. För styla den här bilen här. Hade vi inte lackat bilen så hade det inte varit så dyrt att styla om bilen så här. Nej. Coil, svälja, tjurpaket. Säg 30 000 så har du byggt om med lack utom helack då. Lackat tjurpaket, köp tjurpaket, fälga, sänkning. Så har du rätt så schysst M-stryk på de här bilarna. Som är Sen är det ju, detta är ju inte en billig färg heller. Ja, den här färgen var inte billig. Den köpte jag privat, så många tror det företaget. Men den köpte jag faktiskt i England. Och det kostade med tull och allt skit man skulle ta hem 10 000 för färgen. Och hur många liter är det då? Vad köpte jag? 3,5. Och vad Du har ju bottenfärgen och så får du klarlack och så får du kit. ja. Men vad kostar, säg att det kostade 10 då för 3 liter. Vad kostar vanlig typ 0,19 eller en vanlig metallic? Alltså färgen i sig är inte dyrare än vanliga, men just för att det är England så kommer frakten, tullen och Brexit och allt vad det heter. Det blir så dyrt och de skickar inte med bara färgen. Du måste köpa med bottenfärgen som jag inte använder. Okay. Man ska lägga vit botten, jag la grå på denna. Okay. Och det kommer inte undan. Och klarlacken får du med också. Klarlacken har jag inte använt. Och det får du också med i kittet. Så det går inte att köpa bara det jag vill ha. Du måste köpa hela skitet liksom. Men det måste vara något nytt, för Marie kunde bara köpa färgen. Köpa hela, men när jag la det i ordern beställde jag bara färgen. Jag la bara ordern och färgen. Klarlacken kom automatiskt. Så tänkte vad fan är detta som ligger i lådan. Och det var inget tillval utan det bara följde med. Oh, fan.
Så ja, färgen var inte billig. Jag kallar den laserlila. Den påminner om laserblå fast lila variant. Eller rosa. Ja, den är candy-röd fast rosa. Ja. Nej. Men räkna 10 000 och ta hem den med frakt alltihopa till en hel bil. Och då får man klarlacken med. Jag hade faktiskt klarlacken till den första vändan. Sen har jag mellanslipat den och lagt min riktiga klarlack. Men den klarlacken är förvånansvärt bra. Helt till med show clear. Så där har vi kommit med denna bilen. Och nu är detta sista avslutet innan den står på Elmia. Ja, men vi gör som vanligt. Vi brukar gå igenom bilarna på plats när de är upputsade. Ja, och färdiga, sånt så där. Engla visar lite vad de gjort, vad man var mest nöjd och inte nöjd med. Och vad folk har sagt om Ja, dagarna. precis, reaktionerna. Och det blir att man filmar det på måndagen då troligtvis. Ja, Så kommer det. så kommer Så det där ut. är vi nu. Ses vi. Ses vi. Hej då. Engla hälsa.